Hej allihopa! Idag är det dags att sätta i fjädern här i baksidan på den här BMWn 330 Diesel X-Drive. Det är samma bakände på X-Drive och bakhjulsdrivet, så det spelar egentligen ingen roll, men just det här är en X-Drive. Jag har förberett lite grann. Jag har satt dit armen här. Men jag har inte dragit åt den här för att vi vill kunna röra den här fritt fram och tillbaka när vi ska sätta in fjädern. Toe-armen som ska sitta här, den är också borttagen för att vi ska kunna komma åt lite enklare. Men de andra länkarmarna och trailingarmen, de är på plats. Men det är inte åtdraget, så för att du ska kunna röra lite fram och tillbaka. Problemet är nämligen att när det hänger så här så linjerar det inte upp riktigt med, ska se ifall det syns, med kulleden, armen här. Ser ni? Och det kommer bli lite problem sen när vi ska få dit fjädern. För vi kan inte bara mosa på med den här rakt upp, för då kommer vi förstöra gummit på kulleden här. Ska se, jag kan ficklampa. Men ni ser där kulleden. Det är den här kulleden som brukar gneka vanligtvis på de här BMW 3-serie och 1-serie. Den här är alldeles nybytt, så den här vill vi inte förstöra. Vi kommer använda oss av våran hedliga domkraft för att trycka upp grejerna. Det här är ganska bra om man har någon kompis som hjälper en. För vi ska lyfta domkraften samtidigt som vi försöker bryta det här lite bakåt för att matcha med änden på armen där nere. Det går att göra själv, jag gjorde andra sidan själv igår. Men det är mycket enklare om man har lite hjälp. Så jag ska försöka ställa kameran på något sätt nu så att ni ser vad jag gör. Det kommer bli svårt oavsett hur man än filmar det här. För det är så trångt och grejer i vägen, men jag ska göra mitt bästa. Så där, då har jag förberett den här fjädern med övre fjäderunderlägget. Och då är det viktigt att se till att änden på fjädern är precis i änden på fjäderunderlägget här, så att det inte kan snurra. Och samma sak gäller nere på armen här, för du har samma stopp på den också, så det är viktigt att det hamnar rätt. Så där får man lite försöka tills det blir bra helt enkelt. Då ska vi se till också att vi har bulten redo som vi ska använda oss av. Det är en vanlig M14 10,9 bult. Så vi har den redo. Och så ska vi se till så att ingenting är i vägen för domkraften. Ska vi se om jag kommer ihåg hur man skulle göra det här på bästa sätt. Och vi vet att änden på fjädern ska peka vänster. Mitten kan man säga vänster bakåt. Så då stoppar vi upp fjädern i koppen. Och så känner vi att änden på fjädern är ungefär där den ska vara. Håller vi i fjädern. Försöker vi pricka in den bra i armen sådär. Nu kan inte jag trycka upp något mer här, för vi måste få in domkraften. Det är just det här som det är väldigt, väldigt bra att ha en som hjälper den här. Just idag så är jag själv. Då vill jag sätta den ungefär där. Så jag har pumpat ut försiktigt med domkraften. Kolla så att fjädern sitter där den ska. Sen får vi försöka flytta allting
Så att vi hamnar rätt i sidled. Och så får jag försöka lyfta upp spindeln lite grann samtidigt som vi pumpar här. Trycka på plats. Ska visa hur det ser ut. Ta ficklampan igen. Se. Själva liksom spinnen runt kulleden där tar ju i armen nu. Så vi måste liksom dra ut spindeln, men det blir mycket lättare när vi pumpar upp domkraften ännu mer. Så kommer den här kunna liksom hamna rätt. Jag ska fortsätta pumpa lite grann. Se ifall jag kan ta den på plats, så ska jag visa sen. Man är lite tjurig, ska se om jag kanske kan putta in domkraften lite grann. Sådär. Det lät som att den hamnar på plats. Vi ska titta. Yes, nu ligger den på plats. Det här är egentligen det svåraste med allt det här, att få den där på plats. Ska vi titta så att allting ser bra ut här. Så nu har vi den på plats här. Hålet matchar inte riktigt än, men det kommer bli bättre när vi fortsätter pumpa. Och så ser vi att fjädern, kanske svårt att se, men den ligger bra där nere i fjäderunderlägget, ser det ut som. Då ska vi bara försöka få in den här bulten in i hålet. Och det här brukar folk ha problem med. Men så lätt gick det för mig i alla fall. Och så att inte den här ska hoppa ut, så drar vi på muttern för hand. Så där, då sitter fjädern på plats.